Josef Westerlund, en av Finlands enda internationella bergsguider, har jobbat med skidåkning och klättring i över 15 år. Traditionell klättring, eller tradklättring som man oftast pratar om, så är ju den, man säger, den riktiga formen av klättring. Där det inte finns några färdiga bultar eller någonting, det finns bara ett berg eller en klippvägg som jag ska ta mig upp för. En kalkpåse, klätterskor, hjälmen, vi behöver en repbroms, olika typer av skruvkarabiner. Sen behöver vi slingor, expresser eller mellansäkringar. Och självklart en sele att ha på kroppen. Och vi behöver ett klätterrep, ett statiskt rep. Så vill vi också ha handskar. Det sista som vi alltid också har med oss så är ett första hjälpkit. Och det vi behöver är helt enkelt att det finns någon typ av sprickor som vi kan sätta våra egna säkringar. En kil så jobbar ju med att du vill ha en spricka som har en V-form så att den sätts fast där. Det här är ju bara olika typer av kilar. Olika storlekar. Och det här är då offset-kilar som har en lite annan form. De här är ju formade för att passa sprickor som sluts inåt. Men om sprickan är helt parallell så får du ju ingen kil att sitta. Men då får du en friend att sitta där, för den åker in. Och sen så hålls den av sig själv. Men så finns det också specialfriends som de har byggt helt enkelt för att de ska passa flera storlekar. Så du har en spricka som är så stor, du har en spricka som är så stor och du har en spricka som är så stor. Så då, i den här Omega Pacificen så har du egentligen 3 i en. Vilket kan ju vara lite nördigt också. Och sen behöver du också en kilpetare. Och det är helt enkelt att när du har satt en kil i en spricka, att ibland så sätter den sig så pass hårt så att man måste pilla ut den. Och då kan man slå med den här lite. I den traditionella klättringen så skapar vi ju väldigt mycket frihet. För det är ingen som säger att jag behöver följa någon viss rutt. Jag kan ju klättra var jag vill så länge det finns någonting att sätta en säkring i. Och det är ju det som är också kanske mera äventyr och upptäcka glädjen i den typen av klättring. Men med det också, kanske baksidan är att den blir också lite farligare, eller riskerna blir högre i och med att du måste sätta dina egna säkringar. Och det tar ett tag före du lär dig att förstå hur de ska placeras och kunna bedöma klippkvaliteten, om den kommer att hålla eller inte. Och sen också att mentalt och kunna lita på att de faktiskt kommer att hålla. Du klättrar alltid på din egen nivå. Det är du själv som bestämmer hur svår turen kommer att vara eller som du vill klättra. Men vem som helst kan klättra och lära sig att klättra trad. Det är ju bara att ha någon att visa och lära en. Tradklättring för mig är upptäcka glädje.